Kristina. En storslagen dans och musikföreställning om den ännu mer storslagna Kristina Nilssons liv. Vi ska strax sätta igång, men först tänkte jag att vi tar en kort beskrivning av vem Kristina var. Spännande. Hasse! Kvinnan på bilden här, det är Kristina Nilsson. Kanske den mest berömde svensken genom tiderna. Under 1800-talet tog hon världen med storm med sin briljanta röst och med sina skådespelartalanger. Hon föddes den 20 augusti 1843 på gården Sjöborn, även kallad Snugge, Kronobergs län. Familjen var fattig och som liten flicka hjälpte Kristina till med familjeförsörjningen genom att spela fiol och sjunga på marknader och värdshus. Hon gjorde sig tidigt känd som Stina på backen. Och ryktet om hennes musikaliska talanger spred sig ända till huvudstaden. Efter en lång karriär där den ena succén avlöste den andra. Ofantligt rik och med den nya titeln Grevinnan de Casa Miranda återvände Stina på backen hem till Sverige. En sista gång år 1921. Kort därefter avlider hon, 78 år gammal, och vilar idag på Tegnérkyrkogården i Växjö. Precis så. Och den allra första scenen heter Dansa med grisar. Vad kul! Ja. Och här vill vi visa var Kristina kommer ifrån. Fattigdomen, smutsen, arbetet. Men också den nattliga friheten och närheten till naturen. Om du är här, är Kristina. Och ni där, är grisa. Ja, usch vad äckligt. Jag vill inte vara någon smutsig gris. Skåsa. Jag trodde detta var en musikal. Ja, men nu är det jag som bestämmer om du får vara en gris. Men kan inte jag få vara gris då? Jag gillar ju djur som inte ser. Nej, jag tror det blev för obligatoriskt. Men då sitter vi igång. Kan vi få ett groove?